Hej där, vi från Resize UF här. Idag hade vi egentligen börjat sälja en utdragbar bricka. Men tyvärr så är vi själva inte så där jätteduktiga på att snickra. För att skapa vår produkt behöver vi en hjälpande hand. Som vi alla vet bor vi inte i ett kostnadsfritt land. Men vi kom inte hit tomhänta ikväll. Vi har ett julklappserbjudande för den som har varit extra snäll. Det är en jubileumsbok med innehåll av nostalgi och stolthet. Vill du bli extra klok? Ni finner oss i en julig monter. Bland hembakat och prisvärda klappar från tomten. Tack!